som Semele, Kadmos dotter, födde en gång, förläst av blixten. Jag har tagit en dödlig människas gestalt och kommit ut till dyrkes källor och ös med oss vatten. Att jag har utsett Thebe till den första platsen i Grekland som ska själva under mina rop har en särskild orsak. Min moders systrar, de av alla, spred ett rykte att jag, Dionysos, inte alls var som till Zeus Semele sade, hade blivit havande genom en dödlig man, och Kadmos fick henne att skylla allt på Zeus. Zeus, skrek det vitt och brett, tog livet av henne för att hon ljög om honom. Därför har jag med udden av mitt vanhetsröst nedsatt dem från slottet här och upphöjt och tvingat dem att höra mina rytters tecken. Mina rytters tecken. Ja, alla kvinnorna i Thebe har jag jagat hit upp. De har förenat sig med Kadmos döttrar och slätat klippor under Pinjors tak. Nu ska den stolta stan få känna på i grunden att den står utanför min dans och mina rätter, för jag ska hämnas skämten åt Semeles heder och visa mig för dem som nöd och folkets Kadmos har nu gett makten åt sin dotterson Pentevs. Pentevs, som fräckt bekämpar min gudomlighet och utestänger mig från sina dryckesoffer och aldrig nämner mig i sina böner. Därför ska jag visa honom och hela hans folk att jag är död.
berget går jag med i deras danser. Så kom hit till vår gudstjänst. Alla tysta, och med andakt hör vår evigt sjungna sång, Dionysos hyllningshymn. Som bevingats av Zeus, hennes liv tog blixtens lag. Och i rummet där han föddes tog honom hans fader, Kroniden, och han gömde honom säkert i sitt lår med gyllene spännen, så att Hera inte såg det. Sedan födde han, när ödet så bestämt, en gud med tjurhorn och bekrönte den med ormar som han flätat. Sen den dagen värmen nåder välda ormar vilade i sitt hår. Thebe, Semenes amma, kröndig med murgrönskransar, myllrande av ymnig grönska och yppiga frukter, lämna dig helt åt Bacchus. Snart kommer allt landet att dansa, och då ska larmaren leda sitt tåg till berget. Till berget! Där kvinnorna bor! Svärmen av kvinnor som rytt upp flydde från skyttel och väv. Stumna av Dionysos.
si dig mjuka lockar mot rytmen som är svår att du se mig kommer upp. Kadmos kommer ut. Går du och hälsa att syren Teiresias söker honom. Han vet nog säkert redan varför jag är här och vad vi gamlingar har kommit överens om. Åh, kärve, jag kände strax igen din röst. En vis mans visa stämma. Titta, jag är klar. Jag har tagit med mig allt som hör till riten. Säg Teiresias, du som har så mycket visdom samlad. Som gamling får du lära upp en annan gamling. Jag känner att jag kunde dunka natt och dag med staven. Åh, vad det är härligt att glömma bort sin ålder. Samma känner jag. Ungdomen sjuder i mig och nu vill jag dansa. Kom då. Va? Så tar vi vagnarna dit upp till bergen. Jag tror det skulle verka vanvördigt mot guden. Ska jag på gamla dagar leda en annan gamling? Åh, guden leder oss dit upp och utan möda. Är vi de enda här i stan som tänker dansa? Vi är de enda kloka. I en stad av dårar. Nu får vi skynda oss. Kom, får jag ta din hand. Här är den. Ta den, har den hört. Och sjung med inte. Jag värdar gudarna. Jag vet att jag är dödlig. Vi spekulerar inte om det andliga. Den tradition som vi har ärvt av våra fäder kan aldrig störtas. Med sofisters argument, för den är lika gammal som tiden själv. Folk kommer
kommer nog att säga att jag borde skämmas att vid min ålder muggsassa mig till dans. Men vår Gud skiljer inte mellan ung och gammal, för i hans dans är alla lika mycket värda. Han vill att alla hyllar honom i gemenskap, och i hans ritual Finns inte rang och ålder. Där kommer Pentefs stormande i väldig fart. Han ser upprörd ut. Jag undrar vad han vill. Innan jag hade hunnit hem fick jag rapporter att våra kvinnor ger sig av från sina hem och stryker kring i flock i skogarna på berget. De falska ritar där de dansar för att hylla sin nypåfunna gudde. Och Lysos, vem det nu är, delar står fyllda vinkrus överallt ibland dem. Så smyger det sig snart iväg och skilda håll till oss i dess belägna ställen. Det ger sig åt liderlycka män. Det säger att det finns en främling här, ett trollkarl från Lydien med blonda parfymerat hår och vit skimrande hy och ögon glittrande av Afrodites kraft. Ta hit honom, så tar jag halsen av honom. Men titta här, ett under till. Teiresias, siaren själv, Iroisin. Men vem har han med sig? Min egen morfar. Utstyrd som en kant. Det ser ju inte klokt ut. Hur kan man ha så lite vett vid era år? Du är min moders far. Ta vid mynneskränsen och sluta vifta med din tyrsostav. Släng bort den! Teiresias, det är du som har förlett min morfar. Du tror att om du kan lansera den här guden betyder det en inkomstkälla till för dig. Men om det inte var för dina gråa hår, så satt du nu i skidjor bland bakanterna. Som straff för att du sprider illegala läror. Låter klok, men det
En siare är denna gud. Extasen och backosyran rymmer en profetisk makt. Har rätt i det han säger. Gör nu som vi och bryt inte den gamla seden. Din hjärna är på flykt och dina ord är vind. Men säg att du har rätt. Anta att Dionysus inte alls är någon gud. Ljug då och låtsas tro. För ett namn som gudamoder är det en ära. Fattar du? För hela släkten. Så där, nu får jag sätta på dig högräskransen. Andi mig! Nu ska du följa med oss två och dyrka guden. Gå till era Bacchus-orgier och smätta inte över galenskap på mig! En siaskurken som har vilselätter, den ska vi straffa! Fortnån, spring till offerstället där den där fågelskålen brukar hålla till. Och vräk på hans bänk, ta trudar och hjälp så sönder allt du ser. Vänt upp och ner på allt och låt han siar som flyga bort med blåsten. Det straffet svider säkert mer än något annat. Och sedan ut och leta genom hela stan. Tills du får fast den feminina främlingen. Så smittar kvinnorna med denna nya dårskap. Så fort du har någon så slår de i bojor. För till mig, jag ska bli dömd att stenas. Då får vi se en annan Bacchus-dans i TV. Den dåren, han vet inte längre vad han säger. Nyss var han i balans, men nu är han från vettet. Kom, Cadmus, fort. Vi måste be både för honom, så rå han är, och för förstörd. Som inte guden beslutar sig att hämnas. Och din Nugrenstav, försök att stödja mig, så stöder vi varandra. För det ser illa ut om vi två gubbar faller. Har ni hört vad Pelle säger? Hur han är hädar, hur han smädar larmar guden, det som föddes av Simen. Han som älskar att ta festens vackra kransar, vara
till fattig och rik vinets djupa och lätta fröjd som fördriver bekymren. Fattar var och en som försmår i dagens ljus, i vänliga natten att ägna sitt liv åt lyckan.
Uppdraget slutfört, herre. Här är villebrådet som du gav order att vi skulle fånga åt dig. Djuret var märkligt tam, försökte inte fly utan höll själv fram händerna för att bli bunden. Han bleknade inte utan bara log emot oss och bad oss fängsla honom och ta med honom till dig. Jag vart generad för han var så värdig. Främling, sa jag, tror inte att det var min idé att fånga dig. Jag lyder bara kungens order. Och du, de där bakanterna som du lät gripa och kedja fast i fängelset, de har försvunnit. Ja, långt ut i markerna. De skuttar kring och ropar på larman, deras gud. Kedjorna bara föll från benen på dem. Reglarna drogs från och porten gick upp. Ändå hade ingen dödlig rört. Jag vet bara att den här karln har kommit för att fylla vår stad med underverk. Resten är ditt bekymmer. Det där går ju hem hos kvinnorna som du har kommit hit för. Titta på lockarna som ringlar över kinden. Som tår har ingen brottare, det doftar kärlek. Och vit i skinnet är du också. Det är klart, om du vill snärja Afrodite med din skönhet får du se till så inte den blir bränd av solen. Men säg nu först och främst, var kommer du ifrån? Vet du vart Malos är? Berget med 1000 blommor. Jag vet, det där som ligger i en ring runt Sardes. Där kommer jag ifrån. Det är mitt hemland. Riterna du tar hit, var har du lärt dig dem? Jag vet oss själv som son invigde mig i dem. Kom man till dig i drömmen, eller var det just? Öga mot öga tog jag mot hans ritualer. De där ritualerna, säg mig, vad går de ut på? Det får man inte röja för de oinvigda. Och om man följer dem, vad vinner man på det? Man vinner allt. Men ingenting för dina öron. Bedriver du din kult på natten eller dagen? Om natten mest, det finns en helig kraft i mörkret. Och fullt med fallgropar för kvinnor. Det är osunt! Man kan bete sig lika osunt mitt på dagen. Han är fräck, bakant.
kan han också. Säg vad jag får för straff. Vad ska du göra med mig? Så ska jag dra till dina vackra lockar. Mitt hår är heligt. Det är vigt åt Guden själv. Sen håller vi din vackra kropp i fängelse. Och Guden ska befria mig när resteamentet. Ja visst. När helst du ropar. Ja, man kan tränga. Han är nu. Han ser allt vad som händer med mig. Var på någonstans. Inte kan jag då se någon ut här. Han är där jag är. Gudlös ser du honom inte. Nej! Grip kan! Han driver ju med både mig och TV. Nej, grip inte. Ni är dårar om ni gör det. Jag har med makten du. Bind honom. Se! Vad säger du? Vad gör du? Är typen död? Heltevs föda någon med avla byggen. Iväg till stallet! Skjut honom! Vid en trästock! Så kan du sitta bäst du vill och glo i mörkret. Där kan du dansa! Kvinnorna du hade med dig, med drottningarna, ska vi ställa på bordet! Han har visat att han är en son av jorden, drakens ättling. Den är som har avlats utav Ekeon, son av jorden. Är ett odjur än en dödlig, lik en blodtörstig gigant som går i tvekamp emot gudar. Han som snar till sina snaror, snarjer larmarms tjänarinna, och som redan håller fången i sitt hus. I mörka gömslet min kamrat i Backos följet. Är du Sexson? Sätt ut dina predikanter, Dionysos, eller kämpar mot förtrycket. Kom och hjälp oss.
röst när jag ropar. Åh, bakanter! Åh, bakanter! Vad var det för rop på mig? Vem kom det från? Åh, jag ropar igen.
bundit dina händer eller satt? Visst. Han trodde att han vann mig. Det var då jag tog min hämnd. Fast han var så säker på det rörde han mig inte ens. Han fick se en tjur i stallet dit de hade tagit mig. Den gav han sig på att tjudra. Gned och klövarballen upp. Sönderbitet genom svettigt lämnande över roseriet. Slet han med att fjättra djuret. Stod jag i lugn och ro strax intill och njöt av synen. Plötsligt fick han för sig att jag hade rymt, så han sprang in efter ett ohyggligt järnsvärd som var så långt för ett farkost. Ja, det var han. Ett förtrollat erblos dans över gården. Detta sken kastades i Bentevs huvud. Säker på att det var mig han högg halsen av. Främlingen har kommit undan. Vad är det här? Där står ju Karl. Hur kan det plötsligt dyka upp? Men sa jag inte att jag skulle bli befriad? Av vem? Du hittar alltid på något nytt att säga. Av det som tänger rankorna av trövor åt oss. Se till för att porta sig runt hela stan. Tro det! Inte gudarna kan ta sig över. Du vet visst allt du. Utom sånt du borde veta. Det viktigaste har jag vetat sen jag föddes. Men ta först reda på vad karn där borta vill dig. För han har kommit hit med nyheter från bergen. Pentevs som ensam härskar över Thebes jord. Oss har du där vi är. Vi tänker inte fly. Jag kommer från Kitairons sluttningar, från vidder som ligger evigt knistrande av orörd snö. Vad är det då du har så bråttom att berätta? Jag har sett bakanterna som flydde härifrån. På bara fötter, vanvett stridna som en pilsvärm. Och det de gör där uppe, kung, det vill jag säga till dig och hela stan är mer än underverk. Men säg, först ska jag tala fritt om allt det här som händer, eller ska man ta det lite mer försiktigt? Jag vet ju att du har ett häftigt lynne, kung, och att din vrede är i kungligaste laget. Säg ut. Vad du än säger straffar jag dig inte. Vrede ska icke drabba dem som gör sin plikt. Jag hade just fört upp min jord till betesplatsen, längst upp bland klipporna. Det var den timmen då solens första strålar började värma marken. Då fick jag syn på någon. 3 skilda lag med kvinnor. Ett med Antonio som ledare, ett med din mor Agave och så Inon i det tredje. Och alla sov. En del med ryggen mot en gran, andra på blad från ekarna, direkt på marken. Men anständigt och kyskt. För de var inte alls så där som du sa förut när du pratade om att de höll på med kärleksorger i skogen och var berusade av vin och flöjtmusik. Vi herdar hade samlats för att resonera och byta synpunkter på det vi hade sett. Vi tyckte alla det var mer än underverk. Och en som brukar dra på stan och jämt ska prata sa åt oss allihop: hör ni
som lever bland gudabergen här ska vi ta och försöka fånga Agave, Pentevs mor, och föra henne hem från Backostansen. Kungen skulle tacka oss. Det lät ju bra det där. Så vi la oss i bakhåll, gömda i snåren. Det var dags. De började svänga med sina tyrsostavar och komma i extas. Agave råkade dansa alldeles intill mig. Jag tänkte genast att jag skulle fånga henne och tog ett språng ur snåret där vi gömt oss. Men hon skrek till. O, mina snabbfotade hundar! Titta på männen, de är efter oss! Kom, följ mig, ta med er tyrsostavarna och kom! Hade vi inte flytt hade vi blivit slitna i stycken av bakanterna. Nu gick de lös på boskapen som betade där på ängen. Inte ett vapen hade de, men du skulle ha sett dem. En lyfte upp en råmande och mjölkstin ko med blotta händerna. Några tog våra kvigor, slet itu dem medan de levde bit för bit. Så ben och klövar flög åt alla håll och slamsor blev hängande i granarna. Dröp av blod! Tjurarna ilskna till. Tänkte gå till anfall, sänkte hornen. Strax drogs de till marken. Av 1000 kvinnohänder som slet köttet av dem. Och det gick fortare än du, kung, när du blinkar. Skymmer din kungliga pupill med ögonlocket. Sen kastar de sig. Det var som en flock med fåglar ut över slätten där Esoposen inne fram. Bland åkrarna som hela Tebe lever av. Isiai, Eritrai, nedanför Kitairon välde de in som en fientlig invasion. Skövla allt de såg. Och röva med sig barnen. Och bytet som de tog på axlarna låg kvar där. Utan att någonting höll det. Inget föll till marken. Om det så var av koppar eller järn. Eld kom i håret på dem. Ändå blev de inte brända. Byborna såg ju rött när de blev plundrade. Och därtill av bakanter, så de tog till vapen. Ett under till. Där spjuten träffar kvinnorna kom inget blod. Men deras egna tyrsostavar gav männen stora sår så fort de snuddade vid dem. Så kvinnorna fick kararna att ta till flykten. Men det visar att det var en gudom med i spelet. O Herre, vem han än må vara, den här guden, ta emot honom i Tebe. För hans makt är väldig. Det säger alla. Särskilt en sak har jag hört. De säger det var han som gav oss vinets ranka som söver sorgen. Vad skulle kärlek vara förutan vin? Vad fanns då kvar för oss här nere? Vi bävar för att tala fritt inför tyrannen. Men vi vill ändå säga öppet vad vi tänker. Dionysos är en gud så stor som någon annan. Nu brinner Baccosyran in på portarna och hotar göra oss till skam för hela Grekland. Jag väntar inte mer. Spring till den läckra porten, till båda att mitt fotfolk bygger ut med sköldar. Varenda kör jag har, mitt snabba rytteri, min kastspjutstrutt. Och alla som kan få en fågelsträng sjunga, nu vågar vi emot bakanterna. Nej, där går för långt en dag, låt er förmyga oss av kvinnor.
att jag ska spärra in dig en gång till. När alla dessa kvinnor slaktats som de förtjänar i gitarrens klyftor. De driver dina män på flykten. Vilken skam när kopparsköldar blir för kvinnors deras hästar. Gården är främlingen, då inte blir kvitt. För man en dör, så får man inte tyst på honom. Min vän, en kunde gå att ordna upp Hur då? Så att jag blir mina slavinnor slav. vill visst gärna se dem uppe där i bergen. Ja, visst. Om det så kostar mig allt guld i världen. Vad säger du? Hur har du fått så lust till det? Jag vet, det skulle plåga mig att se dem druckna. Och det som plågar dig vill du så gärna se. Ja, jag ska sitta tyst, väl gömd under en gran. Det spårar upp dig även om du gömmer dig. Då visar jag mig öppet. Tack för att du sa det. Ska jag ta med dig dit? Är du beredd att gå? Ja, kom, vi skyndar oss. Vad väntar du på nu? Först ska du ha en linneklänning att ta på dig. Vad sa du? Ska jag byta kön från man till kvinna? Det slår ihjäl dig om du kommer dit som man. Visst, du har rätt igen. Du vet ju faktiskt allt. Dionysos själv har lärt oss hur man går tillväga. Det är ju lysande. Men hur är vi oss åt? Kom, vi går in i ditt palats så ska jag klä dig. Klä mig i kvinnokläder? Nej, jag skäms för mycket. Så du vill inte längre se menaderna. Vad är det för någonting du tänker sätta på mig? Jag löser upp ditt hår så det får svälla Och fritt. sen då, efter det, vad tänker du ta på mig? En fotsed munterklänning och en duk av hår. Ta utom allt det där! Kommer något mera till? Ett så stadig handling och en stadig skrift. Nej! Allt
kläder! Det kostar blod att strida med bakanterna. Riktigt! Jag börjar med att spionera på dem. Jag hellre del att fördriva ont med ont. Hur ska jag komma genom stan så ingen ser mig? Vi tar folktomma gator. Jag ska visa dig. Det hellre än att hånas av bakanterna. Nu går jag in så jag får fatta mitt beslut. Som du vill, jag står till ditt förfogande. Nu går jag. Antingen för jag mitt folk i strid, eller så gör jag så som du har föreslagit.
den som undflytt havets stormar och nått till hamn. Lycklig den som står över ödets prövningar. Här på jorden har en var sin tid. Makt och rikedom växlar ständigt. 1000 hjärtan bär 1000 hopp. Somliga leder till ofärd för oss människor. Andra drar upp vägen till framgång. Den som kan njuta den korta dagens lycka prisar jag lycklig. Kom, du som har så brått att se det otillåtna, som längtar dit du inte vill. Kom, Hunters, kom. Kom fram så vi får se dig utstyrt till bakunt. Icke vän och dräkt. Du som vill spionera på din egenor och kvinnorna som följer henne. Nu ser du ut precis som en av Kadmos döttrar. Vad är det här? Jag tycker att jag ser 2 solar. Och hela TB, Sjuportsstaden. Ser jag dubbelt? Och ja. Hur ser jag ut? Du, när jag står så här liknar jag Ino. Hennes syster. Va? Min mor. Kom, så ska jag ordna till ditt hår. Jag har rufsat så lite. Det blev nog när jag skakade på huvudet nyss. Jag dansade en liten vackostans. Där inne. Eftersom jag är här för att betjäna dig ska jag ta hand om det. Stå stilla. Upp med huvudet. Jag visst gör vad du vill. Jag är i dina händer. Din gördel sitter löst som manteln och över. Titta så räcken släpar över foten på dig. Vad glad jag är att se dig så förändrad. Tror du jag orkar lyfta upp hela Kitairon? Bakanterna och alltihop på mina axlar. Visst kan du, om du vill. Ditt sinne var fördunklat förut. Nu är det just så klart som det ska vara. Led mig nu rakt genom hela Tebes marker. Jag ensam här har mod att göra det jag vågar. Följ mig. Någon annan tar dig hem igen. Det blir min mor. Va? Och du blir ett exempel för alla. Det är mitt mål. Du ska bli buren hem. I kungligt majestät. I famnen på din mor. Vad
Vem är Dionysos? Vinets livsglädjens gud, omgiven av menader, bakanter på rödfiguriga grekiska vasmålningar. En skäggig man med murgröna och vinklasar i håret och med tyrsosstaven i hand. Den med pinjekotten, fruktbarhetssymbolen i toppen. Så framställs han ofta i den grekiska konsten sådär 400 år före Kristus. Här på en vinbål med vinranka i ena handen, med den andra räcker han ett dryckeshorn åt en silen, en av dem som följde honom. Här häller Dionysos vin på ett altare. Han har krans av murgröna i håret, i andra handen tyrsosstaven. Så var Dionysos, berusningens, extasens, orgiernas gud, han som anförde sitt följe av rusiga bakanter i extatiska danser. De som kulminerade i offret av ett levande djur, som slet sönder och åts upp av kvinnor som också drack blodet. På så vis fick man av offerdjurets, gudens, egen kraft. Samma tanke som i den kristna nattvarden. Vinet, Kristi blod, oblaten, hans kropp, som vi dricker och äter. Så var Dionysos extasens gud, som man trodde kom från främre Asien, Egypten, Syriens öknar, till Grekland, motsatsen till Apollon, förnuftets, besinningens gud. Båda dyrkades i Delphi, Dionysos under vintern när Apollo var borta. Motsatser som båda behövde varann. Ur Dionysos-spelen föddes maskspelet, det grekiska dramat, till musik av flöjter. Ofta vandrade han på jorden förklädd, som gudar brukar. Han. Det finns en annan bild av Dionysos som bättre stämmer med gestalten i Euripides-bakanterna. Ett ansikte som kunde vara både en mans och en kvinnas. Starkt och vekt på samma gång, med sensuellt fyllig mun, blicken långt borta under vindruvskrasarna och murgrönsbladen. Oändligt fruktansvärd och med oändlig mildhet, som det sägs om Dionysos i dramat. En dubbelnatur, en gud med två ansikten, liksom Janusgestalten. En gud i stånd till allt, kärleksfull, med drag av en som skulle komma efter honom, Kristus. Men också förgörande, förstörande, hämnande. Så långt från det grekisk marmorvita, besinningen, måttan. Det som finns hos oss alla, undermedvetet, hemlighetsfullt, ner i havsens djup, och som vi inte är medvetna om. Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Det som får oss vanliga att göra vad ingen trott. Ohyggliga våldsdåd, stora konstverk. Allt det som väller upp ur de mörka källorna. Det undermedvetna kallade Freud det. Han som hämtade så mycket ur de grekiska sagorna, dramerna. Det dionysiska kan man också kalla det. Och nu fortsätter spelet.
i min ådernas dans. Han trampar ner varlag. Han drar i härnad. Tack oss, mot dig och din mor, mot era mysterier. Hans hela själ är svarta dårskap, som ville okul besegra med våld. Glöm inte Pendes! O hus som en gång spred sin lycka över Grekland. Den gamles hem. Hans hem som här i den här jorden lät drakens tänder gro till jordisk skörd. Jag gråter.
Fast jag är vanlig slav begråter jag ditt öde. Penters är död. Nej! Jubla åt olyckan, inte vackert, kvinnor. Berätta oss, vad dog han för död? Vi hade lämnat Thebes byar bakom oss. Fortsatt bort på andra sidan av Esopos. Upp mellan blocken på Kitairons brant. Det var Penters och jag, för jag ville följa min kung. Och så han, främlingen som visade vägen åt oss. Först kom vi till en dal. Vi gömde oss i gräset så tyst som möjligt, bara viska till varann. Vi ville kunna se utan att bli sedda. Det var en dälv med branta klippor runt omkring. Bäckar med klart, friskt vatten. Tallar som gav skugga. Och där så fick vi syn på flera av menaderna. De sysslar lugnt med sitt. En del höll på att linda sina tyrsostavar med friska rankor. Några var precis som föl, som just har sluppit undan selen. Och de sjöng en Bacchus-hymn i klara ekon till varandras. Så Pentev såg ingen galen kvinnohop. Du främling, sa han. Den plats som du har valt är fel. För här ser jag inga liderliga kvinnor. Men om jag klättrar upp för klippan eller granen så får jag en utmärkt bild av hela skändligheten. Och då främlingen började med sina underverk. Och det såg jag själv. Han tog tag i toppen av en gran. Sen drog han. Och han drog den neråt mot den mörka jorden. Och granen, den böjde sig krum. Som när en skytt ska spänna bågen. Han drog den ner till marken. Och sina bara händer. Det klarar ingen dödlig. Han satte Pentes i de högsta grenarna. Sen släppte han mycket varligt efter så att stammen fick räta sig igen. Sakta, försiktigt så att inte kungen skulle slungas av. Tills den stod rakt upp. Med kungen gränsle över toppen. Och han hade knappt kommit på plats där uppe. Då märkte jag att främlingen var borta. Och du ljöd en röst från skyn. Det måste vara Dionysos själv som ropade. Hör mig, kvinnor! Här ser ni mannen som gör narr av er och mig och skändar mina riter. Straffa honom nu! Och medan han talade så lyste där en helig eld. Det slog en bro av ljus mellan hav och himmel. Rymden blev helt stilla. Skogen höll tillbaka sin susning. Löven rördes inte. Även djuren var helt tysta. Kvinnorna, de stod förstenade och såg åt alla håll. De hade hört hans rop men inte orden. Men då ropade han igen. Och nu så fort de hörde att det var guden som gav dem en befallning så flög Kadmos döttrar upp snabbt som en flock med duvor. For iväg så fort som deras fötter bad dem. Agave, Penters mor och hennes syster, alla bakanterna. Ett språng så var de över bäcken, sen klipporna. Som vrede blåste guden in i dem. De slet av stora grenar från en ek. De försökte bända upp hans träd med rötterna. Förgäves hur de än drog och baxade så kom de ingen vart. Då skrek Agave. Hör, bakanter, bakanter, ställ er runt om stammen. Grip tag i den. Vi måste fånga besten som sitter där. För annars röjs vår hemlighet. 1000 händer tog tag i stammen. Och de ryckte loss den. Upp ur jorden. Från toppen högt där uppe där han satt föll Pentes. Han störtade rakt mot marken.
Hela tiden så skrek han. Han skrek för nu förstod han att hans slut var nära. Hans mor kom som en dödsprästinna för att börja ta livet av honom. Han slet av sin huvudduk för att den stackars mor skulle känna igen honom och låta honom slippa dö. Han strök henne på kinden. Det är jag, mor, sa han. Det är Penters, det är jag. Din egen son. Förlåt mig, mor, jag vet att jag har gjort dig orätt, men ta inte livet av ditt eget barn. Hon bara såg på honom med vilda ögon, långt bortom allt förnuft. Hon skummade av fradga och hörde ingenting, för hon var besatt av guden. Med båda händerna grep hon hans vänster arm. Så tog hon spjärn med foten mot hans bröst och hon ryckte loss hans arm här vid axeln. Och in och rev köttet av honom från den andra sidan. Sen kom Abtone och hela kvinnohorden och fortsatte att stycka honom. Hans mor fick tag på huvudet. Hon trodde det var huvudet av en lejonhanne. Hon bär det som en jakttrofé över Kitairon. Hon är på väg hit i jubel med sitt rop. Hon ropar till guden som sin jaktkamrat, sin vän i segern. Han som snart ska dränka hennes segerrop i tårar. Att vara måttfull! Att vörda gudarna i ödmjukhet. Det är ändå det högsta goda. Och säkrast också, tror jag, för oss dödliga.
slog till mot djuret. Jag fick slå fast. Du är lycklig, Agave. I Gudens mig. Vad ska jag? Har flera bud, ja. Masbarn. Nej, vad säger du? Hans dragonväkter. De kom och rörde vid djuret. Helg hosta med jakt. Kom med i festen. Åh, nej. Kalven. Och det lyste av fet, så fet. Och sked. Och där var det. Och snart ska Kadmos barn upphämtas med sång till modern sin hyllning för att jag fångat lejonets barn. En märklig fångst. Så märkligt sett. Är du läkligt vid och jävla? Och selig och stor är bragden jag gör. Jag stor visa nu ditt segerbyte för folket. Villebrådet som du har betalt. Ni som bor i Thebe med de vackra tornen, kom hit och se. Här har jag besten som vi tog fast och dödade i Kadmos döttrar. Inte minnet där lidande det spanas gas från dagsbegynt. Nej, allt gjorde vi med bara våra vita händer. Var är min gamle far? Han måste komma hit. Och Penters, var är han? Jag vill att han ska resa en stege mot muren där och klättra upp. Så han kan spika fast i frisen högst på krönet. Lejonhuvud jag har burit hem från jakten.
vitt och brett att du har avlat det kärvaste och bästa döttrar som någonsin har fått på denna jord. Jag talar om oss alla, men framför allt om dig som gick direkt från skyn till instansen och dess farvädiga med vackra händer. Detta, här har jag segerbytet, jag går med det, så det skulle kunna spikas upp på väggen till ditt palats. Här, far, ta det i dina händer. Var stolt över din dotter, samla våra vänner till fest, så vi får fira i afton. Lycklig är det, ja, lycklig du som har vårt råd att vi är fader. Åh, dotter. När du plötsligt ser vad du har gjort, då blir din sorg förfärlig. Men om du förblir som du är nu, ja, lycklig är du väl inte, men slipper ändå veta att du inte är det. Vad då för sorg? Vad är det nu som är så hemskt? Först ska du lyfta blicken och se upp mot himlen. Det gör jag nu. Vad vill jag ska se på den för? Är den sig lik? Har den förändrats, tycker du? Den verkar klarare och ljusare än dess. Den där besattheten du hade, är den kvar? Det där förstod jag inte, men det känns som om jag fick tillbaks på något sätt. Någonting känns förändrat. Är du beredd att höra på mig? Kan du svara? Åh, far, nu minns jag inte vad vi sa förut. Din make fick en son med dig. Vad hette han? Pentevs. Min make låg med mig. Jag fick en son. Vems huvud är det som du står och håller i? Ett lejonhuvud. Fråga mina jaktkamrater. Se rakt på det. Det tar bara ett ögonblick.
som jag bär i famnen. Titta ordentligt nu, så känner du igen det. Jag ser, jag olyckliga, en och en och sen varva. Tycker du verkligen det är ett lejonhuvud? Vi begrät långt innan du kände igen det. Vem dräpte honom? Hur kom detta i min hand? Säg det! Mitt hjärta orkar inte vänta längre! Du själv har dödat honom, du och dina systrar! Var tog han? I palatset? Är det var någonstans? Just när Akajon sönderslets av sina hundar. Iron! Men vad hade Peter att göra? Han skulle skymfa guden och din Backostans. Då, hur hade vi hamnat på gitarren? Besatta var ni! Hela stan var Backos rusig! Ni kränkte honom! Ni förnekade hans gudom! För skuld i min förrykthet. Sin fräcka dårskap. Som väntar Thebes folk.
barbarer ska fördriva dem från deras stad och skingra dem i slaveri i många städer. Agave, Ino och Altanae ska genast försvinna bort från Thebe och en landsflykt sona det mod som fläckar deras händer. Du, Kadmas, ska du höra vad som väntar dig. Du ska förvandlas till en drake och din hustru ska byta skepnad till en orm. Tillsammans på en oxvagn, säger drake, ska ni två leda en ofantliga barbarer och skövla många städer. Men när ni till sist försöker plundra Loxias orakeltempel, då krossas hela Edarby och vänder åter i spillror. Så säger jag, en gud av ingen dödlig avlad, jag är Zeus son, Dionysos. Förbarmande Dionysos, vi har gjort dig orätt. För sent, när det var tid kändes ni inte vid mig. Men gudar borde inte hämnas, det gör vi. Ert öde var för länge sedan bestämt av Zeus. Nej, far, vår dom är fälld. Vi måste gå i landsflykt. Ja, varför skjuta upp någonting som måste ske?
det var detta vårt spel ville visa.